Vilken introduktion och vilken härlig miljö vi har här. Det här är superhäftigt. Redan nu så känner jag inspiration och stolthet. Det är det jag tänkte det skulle handla om nu. Peter nämnde bilden av staden. Jag vet inte, har ni någon gång provat att gå in och googla på Helsingborg och titta på vilka bilder som presenteras? Det är lite lätt deprimerande kan jag tycka. För det enda vi ser är hus och byggnader och så här. Stora monument. Har vi tur ser vi en och annan båt. Men i grunden så är ju det här superdeppet. Det är kanske inte riktigt det här som vi vill ska kännas i magen. Om vi däremot går in å andra sidan och tittar på Facebook och gör en sökning där på hur människorna berättar om Helsingborg, vilka bilder människorna postar om Helsingborg, så ser vi någonting helt annat dyka upp. Vi ser att det är människor, att det är möten, att det är glädje, att det är någon slags så här atmosfär som vi tycker att vi nog borde försöka hitta ett sätt att ta vara på och visa på ett tydligare sätt. Så att Helsingborg.com, om den traditionella sajten vi har idag handlar om hjärnan och intellektet, så handlar Helsingborg.com om någonting helt annat. Den handlar om att vi ska försöka visa upp Helsingborg på ett annat sätt. Helsingborg.se som vi har idag, den motsvarar nog egentligen kontaktcentret som vi har i den fysiska världen. Oerhört nyttigt, man kan direkt hitta till sin dagisplats, man kan hitta hur man söker bygglov. Vi kan få svar på frågor via den nya chatten. Det här är en fantastisk sajt på alla sätt. Men den är kanske lite begränsad, och vad vi har bestämt oss för att göra nu är att försöka hitta ett sätt att ta vara på både hjärnan och magen. Så idag är vi duktiga på information och nytta i alla kanaler, på webben, på Twitter, på Facebook. Vi är som ett levande kontaktcenter på nätet. Men vi tänkte vi skulle vara någonting till också, så vi adderar ett spår som handlar om inspiration och stolthet. Och det jag tänkte lansera idag, det är Helsingborg.com, alltså vår nya sajt som verkligen ska kännas. Och det jag säger vår nya sajt, för det är precis det är. Alla vi här inne, det är vår sajt. Vi har byggt den med siktet inställt på att ni ska känna stolthet och vilja berätta om den här. Någon slags tagline som vi har haft i bakhuvudet när vi har jobbat med den här, det är att den ska vara lite busigare och mycket skönare. Eller kanske lite saltare och sötare än vad den vanliga kommunikationen brukar vara ifrån staden. Så här ser den ut om man klickar in på den. Det som är lite speciellt med den här sajten, det är också att den är byggd på nästan ingen tid alls. Mindre än en månad har gått från start till mål. Den är byggd med nästan ingen budget alls, och jag menar det. Den har kostat någonstans runt 15-20 000 kronor att göra. Den är byggd på axlarna av andra giganter, och jag ska snart återkomma till det. Och den är byggd utan externa resurser, utan det är bara folk i staden som brinner för staden på precis samma sätt som ni har gjort som har byggt den här. Och jag tror att man kan se det när man tittar in på sajten och bläddrar runt, att det är lite grann en annan tonalitet. Ni är välkomna nu att börja diskutera om det heter bulle med bulle eller bulle i bulle. Det är upp till er att försöka avgöra det. Man kan naturligtvis utifrån visionsområdena då försöka navigera runt här och skapa sig en bild av vad betyder skapande egentligen. Vad betyder den gemensamma staden när vi försöker berätta historierna underifrån istället för som traditionellt uppifrån. Jag nämnde salt och sött. Vi försöker sticka ut lite grann. Ni får se det sen när ni går in och tittar på de här texterna. Men när vi berättar om studentstaden Helsingborg till exempel, så skäms vi inte det minsta för att ställa oss emot traditionella studentstäder som Lund och Uppsala och säga att i Helsingborg är vi lite fräckare, lite nyare, lite modernare. Och visar upp staden på ett helt annat sätt än vad vi är vana vid att göra. Det här är ett exempel från Quick Facts också, så här lite quirky grejer. Ni vet de traditionella fakta om staden, det är hur många invånare vi är och så. Men här plockar vi fram fakta som är lite mer udda, lite speciella, lite spännande. Var man än är på den här sajten så kommer man naturligtvis kunna hitta till de andra resurserna på nätet också. Så du kan hitta till helsingborg.se, till familjen Helsingborg och så vidare. Så att vi har försökt att verkligen skriva till det här. Och var lite personlig också i tilltalet. Längst ner på varje artikel här så kan man se vem som har skrivit den. Och man kan navigera sig vidare och latcha runt. Givetvis så ligger allting i visionens riktning av det innehållet som finns där idag. Vi försöker koppla ihop det här och se till att det blir en enhet och att det hänger ihop. Men det viktigaste egentligen, det är inte att informera och beskriva, utan det är att det här ska kännas. När ni går hem nu här eller plockar upp den här sajten, Helsingborg.com funkar naturligtvis utmärkt i alla enheter. Så ska ni känna att den här storyn vill jag dela med mina vänner.
när jag ser och läser det här så känner jag en oerhörd stolthet över staden som jag bor i. Och det måste jag naturligtvis berätta för hela världen. Vilket också ska leda till att hela världen där ute ska bli sjukt avundsjuka och jättesugna på att komma till den här grymma staden Helsingborg. Jag måste bara säga ett par ord också om bakgrunden till den här sajten, hur den tillkom. För att precis som sajten i sitt innehåll är lite okommunal och lite udda och förmodligen spetsigast i Sverige, så är också sättet vi gjorde det här på helt i visionens riktning och väldigt udda. En av artiklarna handlar om Hyperborg eller Helsinghåla, och jag har gjort en variant på det som vi kallar för Helsinghaj. För så här är det faktiskt, att alldeles strax efter att vi är färdiga med den här sajten så kommer det lanseras en motsvarande sajt som ser ut ungefär som Helsingborg.com, fast i Kina, av den svenska nationella organisationen som heter Svenska institutet. Så att vi har helt enkelt lånat, när vi gjorde Helsingborg.com för att snabbt komma upp och få någonting gjort här, så byggde vi sajten ovanpå en tjänst som redan fanns. Helsingborg.se har kostat miljoner att utveckla och man har jobbat i många år på den. Och vi kunde helt enkelt ta hela den här plattformen och bygga på den. Det vill vi tacka Svenska institutet för. Vi vill tacka Fröjd och Söderhavet som har låtit oss få tillgång till det här. Men det här är nytt och helt unheard of i offentlig sektor. Att vi delar på de resurserna som har byggts och skapats för skattefinansierade medel. Men det är inte slut där, utan sen så tittade vi också på hur vi kan drifta det här. Hur vi kan snabbt få det här på banan. Vi tittade på hur kan vi arbeta tillsammans i staden på ett alldeles nytt sätt. Så här har vi helt enkelt gått ut med en intressefråga. Vi har jobbat med supermoderna verktyg som är ovanliga i stadens normala struktur. Och försökt se till att hela vägen göra det här på ett sätt som är lärande och som ligger i visionens riktning. När vi väl skulle fylla sajten med innehåll så gjorde vi inte som man brukar göra. Utan vi samlades i 3 dagar uppe i ett hus i rådhuset. 15 frivilliga som tyckte det här var en spännande grej satt där i princip i 72 timmar och fyllde den här sajten med innehåll. Vi kallade det för påskhack och jag vet att en del av hjältarna finns här i rummet idag. Sjukt imponerande att se vad vi kunde göra tillsammans på den korta tiden. Är det någonting man kan säga att den här sajten har kostat, så är det blod, svett och tårar och en herrans massa påskmust. Det var så det gick till att bygga den. Här är hjältarna. De här, stadens hjältar. Otroligt imponerande att vi i Helsingborg kan göra det här alldeles på egen hand. Så sammanfattningsvis, en annorlunda kommunsajt som jag är makalöst stolt över att kunna ge till er. Den sista poängen jag vill göra här, det är att det här som vi lanserar idag, det är inte ett slutmål. Det är inte en färdig lansering, utan det här är egentligen starten på någonting. Vi måste jobba på ett helt nytt sätt nu. Jag gick in och plockade fram lite statistik bara för att ge någonting köttet så här på slutet. Den här grafen den visar att 7% av svenska 16-åringar använde sin mobiltelefon för att komma åt internet 2010. 2 år senare så är det 94% som gör det istället. Och bakgrunden och det som är intressant här är att om vi ser en sån utveckling på 2 år så måste vi börja fundera över hur vi gör saker. Vi kan inte jobba i långa, stora, tunga, tröga projekt, utan vi måste försöka se till och vara precis som Helsingborg.com är. Snabba, lättrörliga, agila och i takt med tiden. Så arbetet med den här sajten börjar nu. Helsingborg.com är i ständig beta. Det finns kontaktuppgifter här. Jag vill att ni kommer till mig nu på så många sätt ni bara kan och berättar hur vi ska ta det här vidare. Tack så hemskt mycket för er tid. Tack så mycket Joakim. Tack, Palle. Kanonbra. Jättespännande.